Ja, hej. Anneli Wikström från Skellefteå Science City och jag jobbar med ELIS-programmet. ELIS står för elektrifierad luftfart i Skellefteå. Och det är ett utvecklingsprogram där vi driver olika projekt och initiativ för elektrifierad luftfart. Och varför gör vi det då? Jag tycker att det har svarats ganska mycket på den frågan tidigare, den här bilden från Trafikanalys, för att få igång liksom kortare sträckor, helt enkelt regionalt flyg. En av anledningarna. En annan är ju att så här ser det ut nu. Det här är de traditionella flygsätten eller flygplanen som ni åker med. Men nu ser vi att utvecklingen går mot det här. Det kom de här typerna av farkoster. Det är vätgasdrivet flyg, det är eldrivna flyg och hybrider däremellan. Vi har även drönare och det här är en EVTOL. EVTOL står för Electrical Vertical Takeoff and Landing. Och är typ en större drönare som tar passagerare helt enkelt. Det här gör ju att det blir komplext. Luftrummet är anpassade efter de här traditionella flygplanen. Och när de här olika typerna av flygplan kom in och ska hanteras i luftrummet så behöver luftrummet utvecklas för den typen av resor på kortare sträckor. Och även det undre luftrummet där drönare och EVTOLs kommer flyga. Det behövs också autonoma system för att de ska kunna flyga, för att det är såklart tänkt att de ska kunna flyga autonomt så småningom. Men det är också komplext på marken där det behövs, till exempel på flygplatsen så behövs det infrastruktur för den här typen av olika, att de här olika drivmedlen ska kunna finnas där och etableras så att de här nya teknikerna ska kunna skalas upp på sikt. Biobränslen, vätgaslager, batterilager och även solpaneler. Så det är mycket som ska lösas både i luften och på marken. Och för att ge en liten bild av hur det ser ut nu, som Robert sa, det står Pipistrel flygplan på flygplatsen, tre stycken som Green Flight Academy använder för att flyga med. Det är de enda certifierade elflygplanen som finns i dagsläget. Och de är tvåsitsiga. Men vi ser redan att runt 2026-27 så kommer det att komma fler säten, 4-9 säten. Och runt 27-30 så upp till 19-30 säten. Och även sådana här EVTOL vertikalstartande flyg. Och vart kommer vi att flyga med de här då? Vätgasdrivet flyger ungefär 100-500 kilometer. De ser vi är den typen av flyg som ligger närmast liksom i kommersialisering. Vi ser att vi kommer ha kommersiella flyglinjer redan 2027. Varför det går lite snabbare för den här typen av flyg är för att man kan använda flygplan som redan finns och sätta in vätgasdrivning i dem. Sen har vi batteriflyg som kan flyga 100-300 kilometer. Här är batteriutvecklingen den största utmaningen och det som liksom sakta ner det här, eftersom att batterierna är dyra, de väger väldigt mycket, så det blir en trade-off mellan hur många passagerare ett sådant plan kan ta. Det här byggs också helt nya. De bygger helt nya flygplan, så då är certifieringsprocesserna väldigt långa och komplicerade. Certifiering för ett flygplan är också anpassad efter de här jättestora flygplanen, så där behövs det också utvecklas den typen av regulation. Och kortast kommer vi då flyga med såna här EVTOL som är 15-100 kilometer. Det här är ett flexibelt sätt att resa och men det kommer att vara väldigt dyrt initialt, där de kommer att behöva en pilot i första steget av kommersialisering innan man har fått autonom drift på plats. Det blir också, behövs också väldigt mycket beteendeförändring och acceptans för den här typen av flyg. Alla de här flygplanen utvecklas både för gods och persontransporter. Och tillbaka till ELIS-programmet då, varför vi finns och vad vi gör. Vi vill ju då bidra till den gröna omställningen genom att snabba på implementeringen och kommersialiseringen av den här typen av flyg. Och såklart också verka för ökad tillgänglighet, som är viktig för oss. Vi vill genom det här programmet skapa en samverkansplattform mellan alla olika aktörer som behövs för att det här ska funka. Det är både privata, offentliga och akademin som behöver spela tillsammans.
Och sen har vi, som Robert sa, väldigt starka förutsättningar för att etablera en testbädd för elflyg här uppe då, med vårt kalla klimat. Så det håller vi på att göra ute på flygplatsen. Och nu ska jag visa en liten film från ett av våra projekt. In Skellefteå, we believe in learning by doing. And electric aviation is happening here and now. Our testbed for electric aviation is now open to international developers, researchers, and to industries that will be codependent on electric aviation. We would like to welcome you to Skellefteå, a hotspot for innovation, growth, and sustainable development to test, develop, and certify vehicles and equipment to accelerate commercialization. The eVTOL test track between one of the world's first fossil-free airports and Europe's largest factory for producing green batteries is now live, and we have already demonstrated flights with a large wing drone on this route. Skellefteå and the ELIS program can offer a 1 megawatt charging infrastructure with 100% green and affordable energy, a cold climate where tests can be conducted from minus 25 to 20 degrees Celsius in hard winds, snow and rain. A free airspace, hangar facilities and maintenance. Leading expertise in the areas of energy storage, electric supply, charging systems, hydrogen, electromagnetic interference, composites and more. Power and drive, backed by local and national authorities to make real change in a region that has already taken a lead in the green transition. We're going to put the technology to the test in order to develop electric vehicles, suitable infrastructure, and the necessary technologies to change the mindset about mobility. Collaboration is key for transforming the future of electric aviation. Come and join the testbed together with us in Skellefteå. Ja, det där var ju som sagt ett av våra projekt, Test Track for eVTOL. Vi flög med ett svenskt företag som heter Katla, deras nedskalade variant av en eVTOL som är ganska stor. Den ser inte så stor ut, men den är 2,5 meter ungefär i vingbredd och flyger 200 kilometer i timmen. Vi vill ju som sagt verka som en samverkansplattform, så vi samarbetar lokalt, men vi har också även flera internationella samarbeten. Och vi brukar säga att vi som verkar på tre platser. Det är flygplatsen, på campus där vi har både Green Flight Academy, där vi sitter, och LTU också är. Och sen det tredje stället är ju den här droneporten i Skellefteå, som är den första i Europa som vi etablerat tillsammans med Skanska, Skellefteå Kraft och Skellefteå kommun och flygplatsen ute på Hammarängen, det nya industriområdet söder om Skellefteå. Det här ska bli en testbädd för drönarrelaterade teknologier, och den är tänkt att den ska stå färdig i vinter. Och det här är likt den här 1 megawatt-infrastrukturen på flygplatsen, ett väldigt modig liksom investering som vi hoppas ska hjälpa till att snabba på kommersialiseringen av drönarlogistik. Ett annat projekt som vi jobbar med är det här, där vi ska sätta upp en demonstrator för vätgasdrivet flyg, där vi jobbar tillsammans med Skellefteå Kraft som ska distribuera och hantera vätgas på flygplatsen, och Zero Avia som är en brittisk utvecklare av en vätgasdrivlina som de har sett in i flygplan. Och vi hoppas ha ett flygplan på plats och börja köra tester, och att det kommer leda då till en kommersiell linje med vätgasdrivet flyg runt 2027-2028. Och det var allt jag hade. Jag vill bara säga att vill man veta mer om vilka projekt och initiativ vi driver, så har vi en hemsida som heter elisprogram.com. Tusen tack, Anneli.